Och lägger han och dräkter. Hur hör du själv? Eller med vänner. Jag har alla sås för jag fucking måste komma. Vad är din vänner? Vad fuck är din vänner? Jag kallar mig själv det, ja. Så kalla fucking. Hvis du er en lille fucking muslim, så pisse af. Jeg er stolt af at være muslim. Hvad fuck er du? Du har ikke en ski, mand. Hvad fuck er du? Bare pisse af. Jeg synes, vi skulle ringe til politiet. Slet. Spus det. For jeg er nødt til